Hej allihopa, jag är idag med min tjejkompis Freja. Freja kommer från Sverige. Hur är läget, Freja? Det är bra. Det är bra. Hur är det själv? Ja, jättebra. Kan du berätta lite vem du är och hur vi känner varandra? Jag är då från Sverige. Jag flyger i Lund där jag flyger engelska och italienska. Och hur jag och Luca lärde känna varandra, det var när jag bodde i Madrid, så var det ett italienskt par som introducerade eller visade Lucas YouTube-video för mig. Ja, och sa att men det är ju så jättehäftig kille från Italien som pratar massa språk. Och så kollade jag på dem, och sen senare när jag bodde i Chile så skrev jag ett mejl till Luca och frågade om han ville vara min engelska lärare, och det var han ett tag. Så det är så vi känner varandra. Även om du behövde i alla fall inte så många lektioner, för att du redan pratar engelska jättebra, som alla svenskar i alla fall. Och det är ämnen här. Idag vill jag prata över ett intressant ämne som är just det. Det är varför pratar man så bra på engelska i Sverige. Inte bara i Sverige och i Norge och i Danmark. Varför? En stor anledning tror jag är att vi är omringade av engelska redan sedan vi är små. Om man går på bio ser man alltid filmen på originalspråk. På film, tv-serierna, det mesta vi kollar på är på engelska. Alltså så vi hör det väldigt. Du tittar på tvn hela tiden på engelska, eller tv-serier till Ja, exempel? Ja, det mesta som visas är antingen då vissa kanaler har mer svensk tv, medan de flesta andra är det amerikanska tv-serien. Och dessutom hör du hela tiden engelska. Du är på tvn och radio också? Eller bara Radio skulle jag säga, det är svenska. Okay. Men om du går på bio så ser du filmen på originaltiteln. Så det finns ju franska filmer, det finns spanska filmer, det finns andra filmer. Men de flesta är från USA. De flesta filmerna och på bio. Och tycker du att det spelar en viktig roll när vad beträffar språk? Jag menar om alla tittar på tvn på engelska, så är det lättare att prata engelska. För att du hör, men du pratar inte engelska. Ja. Du tittar på tv, men har du alla svenskar som de har inte så många möjligheter att prata engelska hela tiden när de bor i Sverige, eller hur? Och de pratar med varandra på engelska också. som får det konstigt. För att du vet att när jag varit i Sverige så har jag hört människor som pratar till varandra på engelska. Och inte bara när andra utlänningar är där. De pratar på engelska som det var. Jag vet inte, det är så konstigt för en italienare. Du vet att här ingen pratar engelska. Och svenskar, de pratar med varandra på engelska. Wow. Jag vet inte om det är sant, men jag har sett det. Ja. Kanske vissa ord, men slänger in ord. Eller så engelska ord. Men inte, jag pratar så alltid svenska med mina svenska kompisar och min svenska familj, så det. Alltså, du har. Men det går in på en annan sak. Att i skolsystemet, där är det viktigaste kommunikation i engelska. Så det viktigaste du har på engelska lektionerna i skolan och gymnasiet är att kunna kommunicera på engelska. Så då vi får höra utifrån det vi gör på vanliga livet. Medan på lektionerna så är det prata som är det viktigaste. Alltså vi gör annat också såklart, men det är fokus på kommunikation. Okej, jaha. För att i Italien till exempel, man lär sig engelska, men man pratar aldrig. I Frankrike det är samma sak. Man säger okej, vi lär oss engelska, men vi pratar aldrig på engelska. Sedan i Sverige, du säger att när du går på skolan så pratar du med andra svenskar, med andra kompisar på engelska. Okej. Alltså på engelska lektionerna. På engelska lektionerna, ja visst. inte alltid. Okej, jätteintressant. Och tycker du
i alla fall att svenska då liknar på svenska som språk och danska, alla skandinaviska språk. De tillhör till det är samma språkgruppen som engelska. Och tror du att för en svensk är det lättare för den anledningen? För att till exempel som italienska och engelska, de liknar inte så mycket som svenska och engelska till exempel. Vad tycker ni om det? Jag tror absolut det gör det enklare. Absolut. Om du inte behöver tänka om allt. Struktur och vad lägger man verbets liksom. Men jag tror det viktigaste är inställningen. Och motivationen att lära sig ett språk. Och just svenskar. Just det. Som du vet, vi gillar att resa mycket. Danska, svenska, norskar. Så att i svenska talas bara i Sverige och en liten grupp i Finland. Sen talar nästan ingen svenska. Det är väldigt få personer som läser svenska. Det vill säga, om jag reser till ett land och bara kan svenska så kan jag nästan inte prata med någon. Så att du har ett behov att kunna engelska om du vill resa, vill kunna. Och många företag i Sverige är språket på engelska för det internationella företag. Så engelska är jättenödvändigt i Sverige. Alltså och även då med det. I små länder som Portugal, som skandinaviska länder behöver man prata engelska. Och för Italien eller Frankrike eller Spanien det är inte samma sak, för att så många människor pratar i alla fall spanska eller italienska. Precis, jag lär mig italienska nu, jag kan spanska. Så att jag menar, det är många som jag pratar deras språk för jag är intresserad av att lära sig. Så att det finns, jag känner italienare som läser svenska i Sverige nu. Så det finns också. Men det är inte lika många. Freja, tack så mycket. Tack så mycket för intervjun. Och vi ska prata snart. Okej. Hej då. Ciao.